har tagit en liten morgontur i Central Park och testat på målgången på söndag och hur man ska hitta hem till hotellet igen. Helt underbart, jättespännande. Jag har alltid sagt att jag ska springa New York Marathon när jag fyller 60, som jag gör idag. Och det känns stort, kan jag säga. Riktigt stort. Men det känns inte som ett lopp, det känns mer som man ska uppleva någonting. Det gick lätt, jag hade inte ont i benen. Publiken var helt fantastisk. De bara bar upp för varenda uppförsbacke. Jag hade varit lite smart här också, så att jag hade precis innan skrivit mitt namn på en liten sån här klisterlapp. Så att de skrek ju liksom Anne, go Anne, and Sweden, go Sweden. Så att man fick väldigt mycket mer hejarop. Så jag är supernöjd, jag är jätteglad. Och jag fyller 50 år, så det här var min 50-årspresent till mig själv. Det är nästan helt obeskrivligt. Alltså man lyfts fram på något helt fantastiskt sätt. Vi nästan tog lite danssteg där ett tag. Ja, men fantastiskt, det går inte att beskriva. Alltså hela New York kokar, det är precis som alla säger. Ja, ska man springa det så ska man springa det i New York. Ja. Nu kan vi dö lyckliga, eller vad ska vi säga? Ja, det finaste halsbandet någonsin. Ja. Absolut. Det är den här medaljen absolut. Man är stoltast av, kan jag säga. Ja.